Jag tänkte att vi skulle presentera två stycken jackor från Craft som är bra nu när det blir lite ruskigare höst och vinterväder. Ja. Du Sofia har på dig Pro Hydro Lumen Jacket 2. Det stämmer. Känslan i den här jackan, vad tycker du? Känslan är att jag känner mig skyddad från kalla vindar. Den som en robust jacka. Jajamän, den har ju det här vent air-materialet som står emot både vinden men även vatten väldigt bra. Jackan har ju också en huva. Är det någonting som du använder dig av? Ja, absolut. Och med den här dragskon så blir det verkligen jättebra att kunna dra åt så mycket man vill så att den sitter. Jämför med herrjackan så är den nästan likadan. Det som skiljer är att den har en bröstficka fram istället för sidofickorna som du har. Sen har den också mer ventilation på ryggen om vi jämför med damjackan. Men i övrigt så är det samma material och en väldigt fin jacka när det blir lite ruskigt och blött ute. Och du Anton har också på dig en jacka från Craft. Jajamän. Sub-Zero Lumen Jacket 3. Stämmer bra. Vad är ditt första intryck? Jag gillar verkligen den här jackan. Och speciellt när det blir lite kallare väder. Den har ju lite mer stoppning här fram. Just det. Så att otroligt bra följsamhet också. Lite mer stretchigt material då. Absolut. För den är ju lite skyddande mot vind fram till. Stämmer har bra. Du märkt det? Ja, jag testade den när det var både minusgrader och lite mer vind. Och tycker att, och speciellt fronten, att den står emot väldigt bra. Den är både lite vadderad men har också vindskyddet. För övriga detaljer, då har vi ju de här tumgreppen fram till. Är det något du brukar använda dig av? Ja, men jag tycker det är skönt att man får lite grann extra värme för händerna. Så att, absolut. I övrigt också en jacka från Lumen så att du har ju mycket reflexer. Ja. Både här fram till, vid armsluten och sen bak har du också, va? Sträckigt där bak. Precis. Och så två fickor fram till. Ja, smidiga fickor. Så att, varm och skön jacka. Den här jackan finns ju även i dammodell. Och det enda som skiljer då är ju passformen. Mm.